Hallå allihopa och hjärtligt välkomna till ett helt nytt avsnitt av Helt Enkelt. Hej. Hej! Vad roligt! Vi har blivit utmanade av Let's Taste att käka risgrynsgröt. 500 gram ska vi trycka i oss på under minuten. Mm. Ja. Den här var tillägnad speciellt för henne från deras sida. Tack som fan för det. De ville att hon skulle vara med på någonting för en gångs skull, så att nu har jag sagt till henne, nu jävlar går du all in. Mm, så bara, jag vill göra en enkel utmaning så det kan passa Jannike, men det är fan inte enkelt detta heller. Nej. Med mig. Men, allting är svårt, men det blir jättebra och du kommer lyckas skitbra. Jag ska försöka i alla fall. Jag äter väl en halv sån här om jag äter en sån till frukost. Och det var som sagt under minuten man ska klara på, så det gäller att bara trycka in i truten. Mm. Så om de klarar det på nästan en minut, så klarar jag det på en minut? Ja, lätt. Nej, fy fan. Ingen konstigheter. Vi kommer lägga tidtagare typ här. Och ett här. Så kommer ni se vilken tid vi får. Vi kommer även ta tid med mobilen bara för att se så att vi är inom ramarna. Ja, för annars så kan vi sitta här och tro att vi har vunnit. Alltså, så har det gått 20 minuter och bara, vi klarar det. Nej. Nej, fy. Yes. Vad man än äter så är det inte gott att trycka i sig det. Ja, men det är inte så mycket. Det är en liten korv. Det känns jättemycket, ett halvt kilo. Slutsnackat. Mm. Nu kör vi. Aja! Aj, okej! Okay. Oh. Lite man vill ha lite större hål fram. Så här stort så, ungefär. Så är lagom. Fan, jag tror det kommer fan vara rätt svårt detta, tror jag. Skär inte det i handen nu. Nej, det gjorde jag inte. Okej, okay, vem vinner av dig och mig då? Jag vinner! Lätt! Yes, då kör vi! 1, 2, 3. Mm! Du har skjut då? Ja! Mm, kan du välja? Ja, jag kan det då. Mm, nej! Jag måste ta av det! Jag får inte säga det, det var bra. Mm, bra jobbat, det är bra! Ja, verkligen. Jag måste tycka. Alltså, vad kul är det? Vad fan klarar ni det? Vad fan gör ni? Det går inte väldigt. Nej, det kändes svårt, men jag tror det ska vara lätt att svälja. Sluta! Du kan inte kröka när jag håller på att svälja. Tur är ute. Fan, vad dåligt det var! Det ser ju så rätt ut när ni andra gör det, alltså. Jävla skönt det jag som klarar det, alltså. Det ser ut som om det bara var liksom svälja, men det gick fan inte. Jag fick klökning, jag bara... Ja, direkt när jag fick in i munnen också bara... Men prova upp den här sen. Nej, jo. Du kräker på bordet. Kanske. Nej! Nu måste jag vara beredd att springa. Åh jävlar, vi gjorde inte så direkt. Gå Pontus. Den är inte tom än. Nej. Mm. Vår dotter tjatade, bara spara risgrynsgröt till mig för vi glömde köpa en till henne. Vi bara, nej, det kommer inte bli något över. Vi ska äta den. Mm. Men här blev visst det ändå. Det blev det. Vi vill skicka den vidare såklart. Mm. Och jag tyckte det var sjukt roligt att se Purre göra detta. Jag hade tyckt det var jättekul om Vilda Väsby ville göra det. Mm. Och såklart ta av dig skorna. Hon vill inte ha det. Inte ha. Så ni tre känner er utmanade. Och än en gång tack Let's Taste för utmaningen. Mm. Det var jävligt kul. Det är så jävla roligt när man får någonting på telefon. Bara. Så bara går man ner och kollar videon och sen bara shit, de utmanar oss. Ja, alltid lika kul. Ja, det är skitroligt att se det. Man bara shit, de tänker på att vi ska göra det. Det är skitbra. Precis. Det uppskattar vi. Men glöm inte gilla, dela, prenumerera. Och så den här lilla klockan. Som alla påminner om, den får väl vi också påminna om. Visar du dina händer nu i kameran? Ja. Nej. Åh, mina fula naglar.
Tack för att ni tittade, ha det gött. Tja.